Det är Kia. Va? Det är Kia. Förlåt. Hur mår du? Bra. Hur mår du? Ja, nej, jag mår bra. Nej, jag har bara lite ont i knäna, men det är över nu. Det var en kille som fällde mig på fotbollen. Så var det meningen. Okej. Okay. Men kuppen, det är mitt i natten. Nej, jag ville bara prata lite. Det var inget speciellt så. Känns det bättre nu? Ja, det känns bättre nu. Bra, kuppen. Gå och lägg dig. Älskar dig. Hej, godnatt. Jag ska själv få lämna dina tröjor, så ska du fråga mig då. Va? Var har du lagt dina böcker, mamma? Vad sa du? Var har du lagt dina böcker? Böcker? Får man köpa, tror jag. Varsågod där. Jag har ju... Du har inte... Okej, ta den istället. Ta den. Shit! Inte. Selam, känns gärdig. خیلی آقای ساکن اما دقیقه کفش هر روز میری باش بازی میکنی کفش خراب میکنی پولش کی باید بده ها خب دیگه حالا را بیا برو Men det är bra. Kära Kenneth. Vad hände? Kenneth, vad är det? Kenneth, vad ska du göra? Ut. Men... Ja. Ta med dig det här också när du går. Älskling. Vilket väder! Det regnar. Det är inga fler bränder, va? Nej, det är inte det. Det är så hemskt som händer. Okej, jag med. Ja, ha det bra, hej! Bara för att, ja, du vet, glädja tanten hemma. Hon vill ha ordning och reda. Mm. Så om vi kunde få det här överstökat så snabbt som möjligt så ska jag inte störa dig mer sen. Steg ett är ju att du sticker ner där nere. Fyller i dina uppgifter. Yrkesliv, yrkesverksamma år. Sökt jobb och vill jobba med i framtiden.
kan inte du fixa det? Om jag sitter här och berättar för dig nu, va? Så kan väl du bara knappa in på din lilla maskin här. Tyvärr så kan jag inte göra det. Utan du får gå ner och så får du komma upp igen. Och då kan jag träffa dig. Service, det är ingenting som ni bistår med här. En krans. Här har vi en med mandelmassa. Okej, och det här, vad är det som ligger på? Det är mandel och sen har du florsocker. Ja, men det blir bra den som är. Ja. Tjena Kari, läget? Du tutar och kör? Ja. Ja, det är bra. Hallå klasset, läget? Det var länge sedan. Krans med dig? Ja, jag tänkte. Det är fest. Ja, varför inte? Lite grann. Ja, vad skojigt. Vad fan har du på hjärtat? Det var länge sedan nu. Ja, det gick förbi. Jag tog med mig lite gottis. Ja, det är det. Lite krans där. Ja. Fan. Hur har de hemma då? Jo, det är bara fint. Ja, vad heter de? Kerstin och Emil. Ja, Emil. Ja. Tennisspelare. Ja, hockey. Ja, duktig. Kerstin mår prima. Ja. Emil, full fart. Vad roligt. Sysslarna? Nej, det är full rulle. Det är nya utmaningar. Ja. Det ena och det andra. Det är så? Jag ligger i startgroparna med massa grejer här nu. Spännande. Ja, det är kul. Det rör verkligen på sig. Det har inte varit några problem alls. Jo, men det är konjunkturerna pekar lite uppåt nu. Ja, de gör det. Hur är det här då, apropå det? Du, här är väl alla tiders just nu. Om det går så bra så kunde ni kanske behöva en och annan handräckning. Ja, det är ju roligt. Jo, visst fan går bra. Men du måste ju ha klart för det är ju... Helvetes massa killar före dig i så fall. Ja, jo. Sånt men, ja, det är förstår jag. Om du tänkte nu idag eller så. Men jag menar, nej, okay, jag vet inte vad som händer om 10-12 år. Nej. Jag tänkte inom den närmaste framtiden. Men, det var ju mest av ren nyfikenhet. Jo, för att man saknar gamla polare och sådär. Så att det är ju ingenting som jag... Nej, vad skojigt säger det här, va? Ja, det var kul. Ja, som sagt, det är... Men det var ingenting. Ja, så det kunde vara kul att pröva på någon annan avdelning. Det finns ingenting så där. Just mer för att på det här företaget som faktiskt går jävligt bra nu. Har vi ingen plats för såna som dig, Kenneth? Det blir bra. Du förstår vad jag säger. Jag har jobbat här längre än de andra. Och jag vet väl allt som händer i köket. Jag kan problemet. Och jag har bra kontakt med eleverna. Med personalen i köket. Och jag har varit här och jobbat som sagt som vikarie länge. Som jag vill gärna gå vidare och göra. Har du haft ansvar som arbetsledare tidigare? Nej. Det har jag inte gjort. Men jag har en utbildning här. En utbildning som kan titta här. Det är en ekonomiutbildning jag har från universitet här. Som kan hjälpa till jättemycket där jobbet. Jag kan budgetera. Jag kan planering. Allt det här som...
Det här är ju... Det är från universitet. Men varför står du i ett skolkök, Solle? Men, ja... Ja, det här är ju otroligt. Det ser väldigt bra ut, tycker jag. Tack. Så jag hoppas verkligen att få det här jobbet. Ja, jag har jobbat här länge som vikarie, så jag verkligen önskar att någon gång kommer jag kunna gå vidare. Mm. Mm. Jag tycker det här ser jättebra ut. Tack. Det är flera som söker, som du vet. Ja. Så att jag kommer att ta fler intervjuer. Men det här ser ju väldigt bra ut, så tack. Att jag hör av mig till dig. Tack. Vill du behålla den kanske? Nej, det är bra. Jag tittar på det. Och sen, jag kan också arbeta över om det är övertid och allt. Det är inga problem. Ja. Så det går så bra. Det är bra att veta. Absolut. Ja. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Tack verkligen. Hej då. Hej. Hej. Vad kostar den här? 1100. 1100? Ja. Ja. Och den också är det samma? Det är precis samma skola. Ja, jag säger samma. Finns det någonting som är lite bättre, med bättre pris? Där är Solle. Kom nu. Ja. Kom. Jag går nu. Ja, ta det. Bärs, håll upp svammarsan i där. Kom. Kom, bärs, håll upp svammarsan i där. Chi? Det var bara så tajn, så bara på där är svammarsan. Kom, lagufta misstäcken. Kom, vi där blir svammarsan. Borsan, ge borsan. Chi vi gör? Sen är vi fram, chi vi gör. Vi kommer att göra det som ni gör. Vi kommer att göra det som ni gör. Kom. Fäkta mig att göra چه حرفی میزنی؟ مگه من پدرشون نیستم؟ من هم پدرشون دیگه. این حرکات چیه جلو مردم داده بیداره؟ جلو مردم میزن، جلو مردم. همیشه همین حرف میزنی. حرکات چیه جلو مردم داده بیداره انداختی؟ Staketer där borta, vad det fan är det som händer här nu? Ja, det är en brand i källaren. Jag försöker få ordning på hans och se vad som händer sen. Nu är maten klar. Snart, snart. Nej. Men lägg den. Du ska äta. Du ska inte bli mätt. Duka. Ja, men, miso bechini migam. Det var jag dukade. Ja, vi hjälper oss. Ta fram den här. Ta fram den. Hjälp till med den här. Ta fram den. Gott. Gott. Du då? Hur har du haft det idag? Jättebra. Jättebra. Jag frågar pappa. Nej, men det gick bra. Mm. Finns det någon speciell idé med det här, eller? Finns det någon speciell idé med det här, eller? Emil. Jag frågar vad fan du håller på med. Jag frågar vad fan du håller på med.
Vad är det för fel? Vad är det för fel? Din son sitter och gör en parodi på mig. Och jag är publik nu. Ja, jag visst. Men jag vet inte vad jag ska göra. Men vad i helvete, Emil? Vad fan? Vad i helvete? Nej, sluta nu! Nej, sluta nu! Ja, men ge mig budskapet då. Vad är det du vill? Ja, men ge mig budskapet då. Vad är det du vill? Emil. Emil. Hallå, kom igen. Hallå, kom igen nu. Ja. Det är ju då mycket bättre ljud och mycket bättre ljud och ja, den är mycket bättre och den är mycket mindre och den kostar jättemycket. Nej, den är faktiskt för kostar den typ 2-3 tusen. Nu kostar den bara 1 700. Oj, inte mer. Men är det så man laddar ner låtarna från internet? Nej, det behövs inte vara internet, utan man kan ladda från internet och sen typ så är det bara att lägga in det och då går det jättesnabbt och jätteenkelt. Då får man låten ifrån det. Vi har ju inte ens internet, så det kan vi ju glömma. Ja, men jag kan ju, vet du det, ta från Robbans dator, liksom. Han har ju internet och bredband och så. Ska jag ladda ner det och byta till, ja. Åh till gud, vad jag blir trött. Oj, oj, oj. Robin! Ja? Robin! Vad är det här? Ja, du kan ju öppna och titta. Men vad är det här? Ja, det ser ut som ett par skor, tror jag. De är faktiskt rätt coola. Passar det? Ja, det passar perfekt. Tack så mycket, mamma. Men Annika. Varsågod. Du, du har mina skor på dig. Nej. Jo. Nej, mina egna. Dina egna? Ja. Från soprummet? Nej, jag köpte dem själv. Soprummet. Jävla gett. Fan fattig kan man vara som gått till ett soprum. Vadå, din jävla snobb? Snobb. Jag snobb. Ja. Jag kallar mig snobb. Oj, fan, ingen jävla snobb. Så, nu är det bra. Vad är det med dig? Släck din jävla snobb, gubbe. Jävla tönt. Menar du att han har tagit dina skor? Ja, den jävla losen tog mina skor. Men det är ju fan helt otroligt. Det tycker jag är bäst. Nej, varför är den billigast? Nej, det är inte så billigast. Det är inte så prisskillnad. Men det är bara för den billigast. Men det spelar ingen roll. Billiga men bra. Mm. Billiga men bra. Nej. 1000 spänn, är inte det billigt? Jo, men... Jo, de är, inte bra. Är det billigt? Mm. Sådär. Sådär då? Vi har det ju. Så ett par skor, 1000 spänn. Ja, så går det till det. Ja, men sluta. Du har också gårdshinder. Du kanske efter dig han har fått det. Ska du bråka med mig? Ja, jag ska bråka med dig. Kärring med mig. Kom, kärring. Kom igen. Det är Hej Pontus, kom. Ja, här fyller. Tårta. Det är så här, mina vänner, att vi har äntligen tillsatt husmorstjänsten i köket. Och det är Sofia. Grattis Sofia!
Tack så mycket. Jätteroligt. Ja, tack, tack. Ta för er med tårta och... Ja, det är väl med. Bakat av en rektor, va? Det var jättebra. Pengarna räckte. Mm. Hej. Vill du ha lite tårta? Hej, Sjole. Hej. Hej. Vad så händer? Sofia har fått husmorstjänsten. Grattis. Ja, tack så mycket. Det är nya förkläret. Det ser bra ut faktiskt. Hörrni, jag måste gå. Ja, ni är väl fler som ska. Ja, men tack så mycket. Ta lugnt ni andra. Sitt kvar. Vi kan också pratas vid senare, Sjolö. Så måste jag. Ja. Ha det så trevligt. Vad sa du? Ja, vi kan ju pratas mer senare. Ja, ha så trevligt. Hej. Hej. Vad bra. Ja. Nej, men jag hoppas att vi ska trivas. Jo, det ska vi säkert göra. Jag hoppas jag, Sjolö. Ja, att det ska bli bra. Ja, det kommer det bli bra. Varför ska inte bli det? Nej, precis. Tycker jag är jättekul faktiskt att du fick jobbet. Det tycker jag absolut. Precis. Ja, jo då. Har ni namn och Sjolö? Ja. Anita? Ja. Ska vi ta och samlas lite? Ja. Och prata om... Ja. Hur vi ska liksom lägga upp det här. Mm. Skulle du kunna ta och skala potatisen? Ja. Ja. Visst. Och skala och, vet, och skiva. Ja, det är... Ja, men det är bra. Ja. Ja. Så kan vi ju hjälpas åt med salladen. Ja. För det tar ju en liten stund. Ja, om ni kunde ta innan disken. Ja. I och med att disken inte kommer igång så, va? Nej, precis. Så kan jag ta köttet och börja med det. Är det någon slags bra arbetsförmedling? Det är ju första gången nu så, va? Ja, men det tycker jag. Då tar vi det lite. Jag menar, ni tar då disken den här veckan. Ja. Och sen så kan vi ändra då från vecka till vecka. Ja, precis. Ja, så får du känna nu hur det känns för dig med potatisen. Ja, men det är klart. Någon måste skala potatisen. Ja. Oj, vad stor du har blivit. Hej. Hej. Går det bra i skolan? Ja. Hur är det med fotbollen? Jo, ja. Spelar du fortfarande back? Nej, jag bytte inte. Jaså, du? Har du bytt den? Ja. Bra. Du har rakat dig. Jag har rakat mig, ja. Mustache. Ja, gud. Mm. Pappa har saknat dig jättemycket. Ismail! Hej! Välkommen. Salam. Hur är det? Har du klippt dig? Ja, klippt mig. Då mår mamma. Hjälper du henne hemma? Ja. Bra. Mossa och mössa, men det är kallt. Du är inte själv mössa. Jo. Titta här. Ja, men det är kallt. Ismail, du mörd och hon är ens till vakti mamma nästan. Både mamma inte kommer att komma. Vi vet inte. Hon kommer att ha med kallar och kallar och kallar. Men det är inte mitt namn, så det är svårt. Här får du. Men säg inte till mamma att det var här. Ni vet hur hon är. Hon blir bara arg. Okej? Ta hand om er. Hjälp till hemma. Gå nu. Vi ses sen. Ska du inte följa med henne? Mamma kommer ner några timmar. Nej, jag måste gå till affären. Nu är det mycket att göra. Okej. Ja.
nervöst att ni kommer in redan på morgonen och ordnar till det här. För att, Sofia. Ja. Ja, visst, vad du säger, så är du välkommen imorgon vid 7. Tack ska du ha. Hej. Hej, Solle. Hej, jag ska fråga dig om en sak. Kan jag gå lite tidigare idag? Jag fattar inte varför jag inte har tänkt på det här förut. Jag ska ju naturligtvis starta eget. Okay, jag har egen firma, inte fan ska jag gå för andra och slava. Starta eget, bra. Väldigt bra. Då vill du ha ett starta eget bidrag. Ja! Just det, bra. Jag sökte arbete, jag skickade brev och ansökningar överallt och ringde och allting. Men jag kunde inte, lyckades inte komma på intervju, inte ens. Okej. Okay. Mm. Vad skulle du vilja ha för hjälp ifrån Arbetsförmedlingen? Alltså, jag vill, om jag söker jobb, om det finns något jobb som du vet om det, så jag vill gärna försöka och ta det, prova med. Vi har ett starta eget möte. På det här mötet så kommer du berätta om den här briljanta idén som du har. Alla andra får tycka och tänka vad de vill om din idé. Okej? Okay? Ja, fast du vet, möte, det behöver inte jag. Det är helt överflödigt, därför att den här grejen kan jag. Ja. Du har haft din egen firma innan, eller? Nej, inte direkt egen firma. Nej, men jag är ju försäljare. Jag har jobbat som försäljare i hur många år som helst. Mm. Eftersom att du har arbete idag, Jaha. Så det som vi kan hjälpa dig med, det är att förmedla de jobb som finns. Hjälpa dig med att visa vart de lediga jobben finns. Jaha. Så att då skulle jag tipsa dig om att gå in på vår hemsida, plocka fram de lediga jobb som finns. Ursäkta mig, jag har gjort det. Jag satt bakom datorer och så sökte jobb här och där. Men jag säger det, att jag har inte ens kommit på intervju. Arbetsmarknaden är ju inte så god i den här branschen. Så att det kan ju vara så att det är många som söker. Så att jag rekommenderar dig att fortsätta. Skriv en bra ansökan, skicka in. Men behåll ditt jobb. Stanna kvar på den anställning du har idag. För att få bidraget så måste du komma på mötet. Jaha. Okej. Okay. Det är så det är tänkt. Så man ska förnedras lite. Man ska skämmas lite och känna sig allmänt värdelös. Annars så blir det inga mängar. Är det så det är tänkt? Kent, det är ett möte. Ett enda möte. Kom dit. Du kanske lär dig någonting. Jag säger det, jag har ett jobb, jag trivs inte med ett jobb, det är ett kök, där är det arbete som inte alls passar till min utbildning. Jag vill ha något annat, det är därför jag är här. Mm. Jag vill ju också att du ska veta att det är otroligt många som skulle vara väldigt glada över att ha det jobbet som du har. Ja, men herregud, sitt inte och så säg att jag måste vara glad och att stå i köket och skala potatis. Men jag kan vara mer nyttigare i samhället, eller hur? Jo. Men då kan vi ju göra så att vi kan väl byta. Vi tar en av dem som sitter där nere, så får de ditt jobb och så kan du sitta här nere och vara arbetslös istället. Det kan vara det du har att välja på. Kom in, slå er ner. Tack. Sprid ut det. Jag tror det ska finnas nog med plats för alla att sitta också. Okej, Kent, du stänger dörren till mig. Välkomna allihopa. Första start eget kurs. Jag vet att det är lite nervöst, men jag skulle vilja börja med att säga grattis till er allihop och ge er ett stort tummen upp. Det är ett viktigt steg, det är ett stort steg, det är ett ganska nervöst steg, men det är bra att ni har gjort det och ni förtjänar en applåd till. Då så, fortsätter vi. Jag tänkte så här, vi går laget runt, kolla vad ni har för idéer. Ingen idé är perfekt till att börja med, alla idéer behöver bearbetas. Men jag tror säkert att det finns några genier här ibland oss. Vi börjar där. Vad har du för idé? Vad är din? Jo, jag vill öppna en hundaffär. Som man säljer mat och tillbehör och koppel och allt möjligt. Och man klipper klor och man håller kurser då efter. Kurser i? Hunduppfostran då. Ja. Olika steg beroende på vad folk. Privatträning och valpkurser och smått och gott. Ja, jag ska öppna en souvenirbutik, hade jag tänkt mig. Jag ska öppna ett elektrisk affär. Jag hade tänkt att öppna en nattklubb. För det
finns inte tillräckligt många här där vi bor. Ja, min idé är jag vill gärna öppna min blomsteraffär. Okej, en blomsteraffär. En blomsteraffär. Det är en bra idé. Det är en bra idé. Tummen upp. Tummen upp. Kent. Kenneth. Jag heter Kenneth. Kenneth, förlåt. Vi ska göra Kenneth i det. Ja. Berätta för oss om din idé. Det finns ingenting att skämmas för med idéerna här. Men vi måste prata om idéerna. Så att vi kan komma fram till vad den bästa lösningen är. Det finns säkert folk här som har idéer och förslag kring din idé. Berätta för oss. Mm. Vi har alla olika anledningar till varför vi vill starta ett bolag. Det viktiga, det allra viktigaste är att det är en klar och koncis idé. Hej. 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 Ja, vi skulle prata, titta på lite färg och tapeter och sådär, om vi kan. Ja, vi kan gå runt till den här, ska vi. Okej. Okay. Det är så här, det ska vara en salong. Mm. Alltså, vi ska jobba med hård och fot och huvud, kan vi säga. Okej. Okay. Ja. Det kanske är ett bra namn. Fot och knopp. Ska ni ha på eget, eller? Ja. Okay. Kan man inte ha något sånt lite udda? Eller? På toaletten skulle vi kunna ha det. Men offert kan man kanske kan... Ja, absolut. Mm. Det är en offert. Att man kan liksom... Ja. Ha in. Mm. Ni har företaget klart hos oss. Ja. Det är så gott som. Kom igen, hacka. Ja. Mamma kommer snart. Ska jag ta över, eller? Ska jag ta över? Nej, det är lugnt. Men vad ska du... Vad är det? Okej. Välkommen hem, mamma. Titta. Lubia Polo. Men nu ska jag... Idag sitter du bara ner och vill laga maten. Vad håller du på med? Jaha. Släpp förbi mig bara, jag ska få... Tack. Älskar dig, mamma. Hur var det idag då? Det var bra. Vad gjorde ni? Vi har träffat pappa. Ja. Men var du? I affären. Sa han något? Nej, inget speciellt. Han hälsar till dig. Kolla, vad är det här då? Skor. Gympa skor, jag behöver ju det. Vad har du för typ då? Suprummet hittar de. Soprummet? Mm. Men Kea. Vi behöver ju skor. Vad sover du? Det du håller på med och gör och sådär. Lyssnar du? Hör du? Jag tänker på det här med att du ska starta företag och sådär. Jag tycker det är verkligen en jättebra idé. Och kul att du gör det. Jag vill bara att du tar det lugnt helt enkelt. Så du inte går och hastar iväg och Kenneth. Att du tänker dig för, Kenneth. Tack.
کی میتونم صبر کنم؟ میدونم میدونم درکت میکنم میفهمم چشم نکردم چشم به محضی دستم خیلی قصد کردی یه باید به دهکاری تو بدی به محضی دستم باز شد چشم امیدوارم سلام چشم نکردم حتما حالا بهش بدیم به دهکاریشو بده سلام برسون خانم ادارم خیلی ممنون خدا قرض میکنی سلام علیکم قرض میکنی فکر پس دادنش هم باش مثل اینکه بدون منم موراتت نمیگذره نمیگذره که خودت هم میدونی خانم هنومات چطورن؟ حالشون خوبه؟ خوش میگذره؟ بچه ها چطورن؟ ها؟ بد نیستن بعض مالی چطوره؟ پول مول تو بساطت هست یک کفش جدید براشون بخریم کفششون پاره از کفش ندارن ببین من میخوام بچه ها رو زر پیش من باشم نمیخوام قرارداد باید ببندم کی باز شروع کرد دلشون برای من تنگ شد دل منم براشون تنگ شد ببین یه سوال کردم یه جواب میخوام داری پول یک کفش جدید براشون بخریم یا نداری بگو دارم یا ندارم همین من که همیشه برای تو پول دارم خوشگله من Du tror inte du att det är en jävla bra idé? Håll positionen! Ja. Jag tror det är skitbra, Kenny. Ja, jag lägger mig bara du vet, precis, ja. Precis under Zettergren. Precis så mycket bara så att det lönar sig att köpa av mig. Köp av honom. Ja, det är jättebra. Jag tror på det, Kenny. Jag tror det. Ja. Han ligger och sprattlar. Nej, då blir ni ju företagare allihop. Vadå allihop? Nej, men Gunilla och Kerstin. Titta upp nu. Backa hem, backa hem. Vadå Gunilla och Kerstin? Ja, den här frisersalongen. Vadå för jävla frisör? Pröva slagskott. Du, vad snackar du om? Gunilla och Kerstin. Vad ska de göra? Ja, frisersalong. Visste du inte det? Det är kanon, det är med. Jo, för fan. Det är klart jag visste det. Bara att... Det gick ju bra det där. Bra kämpa, bra jobbat. Ja. Kanon, ser fint ut. Ser ja, jättefint jag fattar att jag kunde missa pucken. Ja, den ja, kom ja. Där, jag missade den. Ja, men så är det. Jag hörde något intressant idag. Va? Sa du till mig? Någonting om en fotvårdssalong. Gunilla och jag, vi ville vara säkra på att det var klart innan vi berättade någonting för dig. Så. Bara det. Vi är jätteglada nu, jag och Gunilla, att det blir... Vi tycker verkligen att det ska bli jätte... Ja, det var Gerhard som berättade det, bara så du vet det. Det var inte du som gjorde det, det var Gerhard. Jaha, på hockeyn? Ja, jävligt skojigt att få höra det. Han står där som en idiot. Ja, men jag sa just det att det var för att vi ville vara säkra på att det var... Ja, hur sa han det då? Han har varit jätteschysst i det här läget nu också med oss. Och lovat att ställa upp med ett startkapital. Och... Mm. Vad bra. Ja, men det är verkligen schysst. Han är väl... En hyvens kille i alla fall, Gerhard, grabben med choklad i. Ställer upp med startkapital och han är ju duktig på det mesta. Han är ju så in i helvete duktig. Det är bra att han har ett startkapital. Tänk den som hade det du. Hur tror du att det kändes att stå där nere vid vinkeln som en jävla idiot och inte ha en aning om vad som händer i min egen familj? Du kunde för fan nämnt någonting bara. Frågat mig vad jag tyckte. Thank you.
Hej. Du också ute på kvällarna? Vad sa du? Är du också ute på kvällarna? Ta lite luft. Har du hittat något jobb där? Arbetsförmedlingen? Ja, för fan. Jag har ju kör eget. Jaha. Säljer kontorsmaterial. Jaså? Kontorsmaterial? Mm-mm. Vad betyder det då? Ja, vet. GM och sånt. GM? Mm. Ja, till exempel. Ja, du då? Ja. Jag har ett jobb. Mm. Vi måste vara glada att vi har ett jobb. Ingenting klaga. Nej. Nej, det stämmer. Godnatt då. Allting ordnar sig till slut.